Marcus Sylvegård, direkt efter tisdagens ispass. Vad har ni fokuserat på idag? Nej, men vi har fokuserat på spelet framför mål. Mycket tack från oss forward också. Utboxningen från backa. På torsdag väntar nästa match. Det är hemma i Vida och det är mot ditt gamla Malmö Redox. En speciell match för dig såklart. Tankar inför den? Nej, men det är klart det kommer att kännas speciellt eftersom jag ändå har en rätt nära relation till många i laget och brorsan spelarna och fastande sportchef och vd, så det kommer att vara roligt men samtidigt kommer att vara känslor inblandade. Har du börjat få några gliringar av dina gamla lagkamrater än? Nej, faktiskt inte, det har jag inte. Det kommer väl idag eller imorgon. Hur svårt kommer det vara att hålla känslorna i schack på torsdag då? Nej, men jag tyckte ändå jag fick en chans att spela mot dem på innan säsongen, så det känns ändå. Då var det rätt tufft. Jag tyckte att det var, kändes konstigt, men det var rätt skönt att få den avspelat så kan jag köra loss nu ordentligt. Du som har väldigt bra koll på Malmö då, vad blir viktigt att tänka på med tanke på deras styrkor? Nej, men det gäller väl att vi ska sakta ner deras fart. De har rätt stora, tunga forward och så har de några kvicka, så det är väl att vi får sakta ner deras fart och utnyttja det helt enkelt. Lite tuff inledning för Växjö Lakers så här långt. Vad har ni pratat om och fokusera på här kommande matcher? Nej, men det är bara att jag tycker ändå att vi spelar bra mot Linköping. Lite slarvigt, men bara fortsätta. Ta lite mer ansvar för puckarna och så kommer det gå riktigt bra det här. Det låter bra. Lycka till på torsdag! Tack så mycket!